I'm in love with a cold. Hallå, hallå! Hej, hej! Idag är det fredag och jag ska starta min vlogg. Och just nu så sitter vi i bilen. Och vi är lite för många. Lite? Ja, vi ska till Lidl, det är typ 200 meter vi kör dit. Och det är svängkatt. Mm, skarpsving. Miljötänk. Skarpsving. Jag håller i dig! Nu så är vi på väg till centralen. Har du ett cykelhjul i väskan? Det går lite konstigt. Tova 2K16. Emilia, hon har lyckats köpa en biljett. Det krävs en viss IQ för att göra det. Här köper han en biljett. Kan man söka överallt? Ja. Men här är mycket bättre att gå, för här är ingen. Här bara för att de bara är för lugnt. Kolla, här är det två människor på spåret. Jag kan bara påkörd lite grann. De kan bli våra nya vänner. Har du synen? Ja. Fint. Där det är. Så nu ska vi ha... Jag kan inte busvissla. Fan. Nej, vi låter dem. Tack, kunde vi. Nu går vi över. Han är den upplysta. Jesus, han talar med dig. Nu så ska vi till Max. Och vi ska prova den nya hamburgarna. Så fancy. Som fancy as shit. Nu ska vi prova de nya hamburgarna som är veganska och vegetariska. Ska jag sitta här inne? Ja. Vad hade du, sa du? Greenburgaren heter okay, den. Vad har ska... du gjort med den? Du har så. Den veganska barbecue sandwich grejen. Och det har jag med. Den luktar gott. Ska du ta ett bett? Ska jag ta ett bett? Jag vill bestämma vad jag ska ta. Emilia, du får ta ett bett. Hanna får se vad hon tycker om den. Låt din mun brinna. Han har sås i huvudet. I know I'm such a... Var det gott? Okej, bra. Nu är det du. Får jag lov att äta något? Ja. Everything for YouTube. Mm. Det här är en opinion. Ja. Var det gott? Ja. Ja. Mm. Ja, spännande. Så. Okej. Okay. Ska jag ta ett bit? Det luktar väldigt rökigt. Jo, det var gott. Ja. Mycket röksmak. Mm-hmm. Så ser den ut igen att det är lite jalapenos, lite umf, vad var det? Umf någonting, men det var umf, det var gott. Okej, nu så är jag hemma från Malmö och ja, jag tänkte visa vad jag köpte. Så att det blir en liten mini-haul nu i den här vloggen. Så... På någon random som har sån här hårfrisörsaffär inne på triangeln. Så jag köpte en sån här inpackning från Maria Nila. I färgen svart. Och jag har länge funderat på att färga håret grått. För att jag tycker det är assnyggt. Men jag har velat så här eftersom i vissa ljus, alltså grått hår ser olika ut i alla ljus. Så i vissa ljus så kan håret typ se grönt ut, sen kan det se blått ut, sen kan det se lila ut. Så... Jag har varit lite så här kluven på om jag skulle göra det eller inte. Men de hade 15% på detta och jag såg det som ett tecken så jag bara, jag måste ha den. Så jag ska färga mitt hår grått den här helgen. Sen på H&M så hittade jag det här halsbandet. Jag tyckte det var skitsnyggt. Det är så sammet här och så är det mörkblått. Och sen så är det en sol och måne och den kostar 30 kronor. Jag bara, ja. Jag köpte även skalet på min mobil. Ska gå till spegeln så ska jag visa hur det ser ut. Så det är det här skalet. Om ni... Man ser inte. Jag vill inte fokusera. Ah ja, ni ser väl typ. Det är marmor. Jag har velat ha det jättelänge. Och sen till slut så köpte jag den här kepsen. Alltså jag har velat ha en keps. Fan vad jag ser ut. Jag har velat ha en keps alls länge. För att jag tycker det är...
är snyggt, men jag vet inte. Den här vinklar man inte fin. Men jag vet inte om det klarar mig. Jag är inte bekväm med kepsen, ska jag säga. Men ja. Jag gillar kepsen i alla fall. Det var allt jag köpte.